Jättekul att vara här idag och vara förband åt Greta och George. Tack för att ni kom. De kommer att komma hit klockan 5. Så innan dess så ska vi prata lite i samband med det här klimattemat som är dagens tema på bokmässan. Och jag kommer att prata om ett av de många länder som drabbas ganska hårt av klimatkrisen just nu. Och det är Afghanistan. Där jag var förra veckan. Kom hem i måndags från Afghanistan. Så det här är Afghanistan. Lite basfakta. Vi tror att det är ungefär 44 miljoner människor som bor i Afghanistan. Ungefär lika många som i Ukraina till exempel. Väldigt många unga. Väldigt många som bor ute på landsbygden. Trots att det är ganska dåligt med odlingsbar yta. Ni är säkert medvetna om att det pågick ett maktövertagande i Kabul förra året i hela landet i augusti. Talibanerna, en extremiströrelse, har återtagit makten, vilket innebär allvarlig inskränkning för kvinnor, att utbildningar är stängda och en ekonomisk kollaps. Och temat för den här dragningen, det är ju torkan, men det är också pandemin och den här konflikten. Och på engelska så brukar man tala om the three C's. Man pratar om konflikt, covid and climate. Att de hänger ihop och skapar de här stora humanitära kriser som bland annat det som vi har idag i Afghanistan. Och i Afghanistan idag så kan man säga lätt att nästan alla i Afghanistan påverkas. 97% av alla invånare i Afghanistan är undernärda. Det betyder att liksom alla man träffar i Afghanistan får inte tillräckligt mycket att äta. Och det är på grund av de här 3 C's då. Så vi har en akut humanitär situation och det är på grund av torka, covid och talibanerna kan man säga. Jag tänkte visa lite kort bara hur det har sett ut innan. Bistånd har också varit ett återkommande tema här på bokmässan. Vi var ett gäng här i fredag som pratade om framtiden för svensk bistånd. Afghanistan är Sveriges största biståndsland fortfarande. Och grejen är att det gick ganska bra för Afghanistan innan talibanerna tog över makten. Den här HDI står för Human Development Index och man kan se hur trenden i Afghanistan, mycket tack vare biståndet, gick upp under ganska många år. Så att till exempel läskunnigheten hade fördubblats, mödradödligheten gick ner ganska kraftigt. Så biståndet i Afghanistan har fungerat och har fungerat ganska bra, hittills i alla fall. Så vad hände? Ja, vi är inne på tredje året av den här torkan nu. Och vi ser det som ett tydligt exempel på klimatkrisen. Så det finns ingen snack om att det är torka som har påverkat den här situationen, lett till den här situationen vi har idag. Sen så hade vi covid-pandemin som ni alla känner till. Och nu talibaner. Jag tänker inte gå så mycket in i det här, men ni kan se att det är ganska många människor som påverkas så att säga, av den här nya situationen. Och jag kommer visa lite andra siffror och se om vi hinner med dem. Vad är det som händer med torka då? Ja, men torka, det är såklart det blir torrt. Men det slår väldigt hårt mot jordbruk för att kunna odla mat och boskap. Och en annan sak som händer när folk blir så fattiga som de blir är att de säljer sina tillgångar. Så människor är väldigt fattiga. Så ni har säkert sett reportage och bilder på tv om människor till exempel som är tvungna till fruktansvärda händelser som till exempel säljer sina barn för att kunna försörja de övriga barnen i familjen. Och det är ett faktum idag. Det är så det ser ut i Afghanistan. Vi har övriga klimatrelaterade katastrofer. Ni har kanske sett att grannlandet Pakistan har drabbats av ganska stora översvämningar. En tredjedel av det landet står under vatten nu. Det är samma sak i Afghanistan och det såg jag på väldigt många ställen. Det slår också väldigt hårt mot jordbruk. Och att de här små förändringarna får ju ganska stora konsekvenser. Plus att de driver konflikten som har pågått i Afghanistan i väldigt många år. Trots att idag så råder det något slags fred. Kan man säga. Vilket innebär att biståndsorganisationer som Afghanistan-kommittén har ju tillträde till ganska många nya områden i Afghanistan. Det var för farligt att jobba förut. Det här tycker jag sammanfattar det ganska bra utifrån klimatperspektivet att Afghanistan is one of the most vulnerable countries in the world to the effects of the climate change.
and one of the least equipped to deal with the consequences. Och så är det. Det är en väldigt svag stat. Afghanistan har varit fattig väldigt länge. Och nu har vi en situation där vi har en regim som består av extremister som egentligen inte kan regera landet. De är väldigt duktiga på att kriga, men kanske inte så bra på att regera och styra landet. Lite siffror kring ekonomi. Ekonomi i fritt fall, kan man säga. Bistånd har gjort en ganska stor del, kan man säga. Och det har påverkat nästan alla sektorer i samhället. Jag tänker inte gå igenom det här, men här har ni lite exempel i alla fall. Några konsekvenser i den här humanitära situationen som vi ser ut idag. Jag nämnde undernäring som bland de främsta, men sjukdomar som polio till exempel, mässling, har återkommit i samband med den här undernäringen. Så när man lider av undernäring så dör man inte av att man har för lite mat i magen, kan man säga. Utan att kroppen, man blir ju sårbar för de här sjukdomarna som oftast slår till väldigt hårt när man är undernärd och kroppen har inte motstånd och motverkar dem. Och det är ju ännu mer extremt för barn och även mödrar då. Så när vi ser att just barn drabbats väldigt hårt, över 3 miljoner barn är akut undernärda, vilket innebär att de behöver medicinsk vård för att kunna klara sig. Det räcker inte att barnen äter sig mätta, utan att de behöver vara på sjukhus för att kunna överleva. Med allt det här sagt så vill Afghanistan-kommittén gärna påpeka att det räcker inte med humanitära insatser. Det är ett plåster på såret, kan man säga. Mycket av det arbete som vi gör och som andra organisationer gör är ju att försöka återgå till den här utvecklingen som vi såg innan talibanernas. Jag kan säga att på vissa ställen som jag har sett, som jag besökte förra veckan, så fungerar det och det går. Jag kommer visa några exempel på hur vi gör i den här nya situationen för att säkerställa att utvecklingen går framåt och inte bara i en nedåtgående spiral. Innan vi gör det kan jag bara nämna lite kort om flykt och flyktingar. Det har pratats väldigt mycket om den här frågan i valrörelsen till exempel. De allra flesta flyktingar kommer inte till Sverige, kan jag säga, utan de kommer till grannländerna. Men från Afghanistan så är ju världens tredje största flyktinggrupp från just Afghanistan. De flesta av dessa flyktingar är intern flyktingar. De kommer inte utanför landet. Så ni kanske kommer ihåg de här bilderna från Kabuls flygplats till exempel. Människor som var ganska desperata för att ta sig ut i landet. De är kvar på väldigt många olika ställen i landet. 5 miljoner. Och sen så har vi flyktingar som bor i grannländerna som till exempel Iran och Pakistan har varit hemma för ganska många flyktingar under väldigt lång tid. Så vart är vi på väg? Jo, det är så här det ser ut i Kabul. Det här är talibanernas flagga. Det jag kan säga om den nya regimen är ju att det är bland de mest repressiva i världen. Afghanistan är det enda landet i hela världen där flickor i gymnasieskolåldern får inte gå i skolan. Kvinnor är förtryckta. De får inte oftast på många ställen vara själva ute på gatan. Man har ett system, så kallade mahram-systemet, då, där de måste gå tillsammans med en manlig släkting för att komma utanför huset. Jag har inte sett någon större förändringar just på landet, men i Kabul så säger man att de flickorna som var redan iklädda i heltäckande kappor och sånt, de går runt nu i burka, och de som hade burka på sig tidigare, de syns inte längre på Kabuls gator. De är hemma, inlåsta. Det här är en bild från vår resa som vi genomförde tillsammans med representanter från biståndsmyndigheten Sida. Och här var vi i en provins som hette Wardak. Wardak ligger sydväst om Kabul. Och i Wardak så hade vi inte möjlighet att besöka Wardak överhuvudtaget för ett år sedan. Så man kan säga att en viss fördel med det här nya styret som har kommit till makten i Kabul är att kriget är slut. Vilken sorts fred det råder, det är en helt annan fråga, kan man säga. Men
vi och andra humanitära organisationer har ju tillgång till områden som heter då white areas då på engelska, som man pratar om, som vi har aldrig kunnat nå förut. Och det är lite intressant när man pratar med afghaner om just den här förändringen, liksom, att de ser det som delvis någonting positivt, för att då är flickorna inte längre rädda att gå till skolan till exempel. Vi ser att antalet offer för landminor har ju gått ner till viss del, och det är någonting som saker jobbar väldigt mycket med just offer, handikappade då, som är funktionsnedsatta som har skadats av landminor. Och det vi vet är att vi når viss framgång när vi förhandlar inte med de talibanledarna i Kabul, som man ofta hör talas om, utan vi träffar avtal med lokala ledare som gör att vi får tillgång till de här områdena, vi får ju stöd från den lokala befolkningen, och talibanerna själva, intressant nog, vill oftast att vi ska vara där. Det känner ju deras intressen också, att vi är där och hjälper till de människor som de själva inte har resurser till att hjälpa. Så här är jag tillsammans med Sida och några kollegor där vi pratar om just hur vi ska göra inför nästa besök. För att en annan konsekvens av det här nya styret är att kvinnor och män skiljs åt. Så här försöker vi lägga upp en strategi på hur vi kan använda det till vår fördel. Och vi gjorde så att männen gick bort och kvinnorna fick prata fritt med våra kvinnliga deltagare på resan. Och vi fick höra väldigt mycket intressanta saker. Så jag fick prata till exempel med pojkar och frågade dem, liksom, ja, men vad tycker ni om att flickor ska gå i skolan? Och varenda gång fick jag nästan samma svar. Men det är klart flickorna ska gå i skolan för att de ska kunna känna sitt land. Så det här med flickors utbildning är någonting som det kanske finns viss hopp inför framtiden, trots att det råder fortfarande förbud för alla flickor över 12 år, kan man säga, att de får inte gå i skolan längre. Här är en sån skola som vi besökte i Wardak-provinsen, 50 klassare. Just den här lektionen var ju pashto-språk. Och det visade sig sen då när vi gick, så, och det här är en typ av skola som SAK har stöttat väldigt länge. Och vi har, jag tror det är flera tusen i alla fall flickor som går i våra skolor. Och det visade sig när vi kom ut från den här skolan som ser oss i någons hus. Det är någons hus. Att det här huset faktiskt tillhörde det lokala talibanbefälet. Och det här är hans syster som höll i utbildningen. Så det är jätteintressant att se vilken attityd man möter när man är ute och träffar människor ute i de här situationerna, och hur mycket de skiljer från det vi oftast får höra här i Sverige om det repressiva styret, vilket är väldigt repressivt. Men att vi hittar lokala lösningar i Afghanistan tyder på en viss hopp, kan man säga. Framtiden. Jag får 5 minuters varningen här. Ja, tror jag. Ja, vi går mot en kollaps, kan man säga. Det finns risker för ytterligare splittring, konflikt och förtryck. Det pratas en del, det varnas om att en etnisk konflikt kan bryta ut i Afghanistan. Det finns 14 olika etniska grupper, större etniska grupper i Afghanistan. De är väldigt blandade, kan man säga. De delar ju väldigt mycket gemensamt, kan man säga. Men det finns ju där även en risk att landet upplöses i någon form av inbördeskrig. Men framtiden avgörs varken av talibanerna eller av omvärlden. Och jag tror att min kollegas poäng med det här var ju att det avgörs av afghanerna själva. Och jag tänker på de pojkarna som, det var 5 minuters varning, som jag pratade med, att det är egentligen de som kommer att avgöra Afghanistans framtid. De unga, 50% av befolkningen. Men vår uppgift, och vi har en viktig uppgift, att inte ge upp på Afghanistan. Vår utrikesminister sa ju för ett år sedan att inte en spänn ska gå till talibanerna, och det gör inte. Svensk bistånd idag går ju till sådana organisationer som Afghanistan-kommittén, men även till FN som sedan administrerar väldigt mycket i det landet. Och det är viktigt att komma ihåg. Vi får inte ge upp. Men med det sagt så tänker jag faktiskt nästan ge upp här
och avsluta för att ni kommer till huvudeventet som ni har står här och bänkar er för. Vi vill ha mer Afghanistan. Så finns det flera diskussioner. Vi har tyvärr inte möjlighet att bjuda på te imorgon, men missa inte min intervju med författaren Nadia Hashimi. Dels i Hammarkullen hos ABF ikväll. Om ni inte hinner med det så kommer vi att prata med henne på den här scenen imorgon om hennes böcker som finns på svenska, bland annat Pärlan som sprängde sitt skal. Och det är klockan 9:15 imorgon. Så från oss på Svenska Afghanistan-kommittén så vill vi tacka Globala torget. Jag kommer faktiskt lämna lite tid över till er så att ni kan hinna bjuda in de nya gästerna. Det var jättekul att vara förband för Greta och George. Jag hade jättegärna lyssnat på dem själv om jag fick. Jag tycker ni ska göra det och agera också. Så jag stannar där och säger tack för oss. Tack!